Unbank yourself. Unbank yourself. Unbank yourself. Jag heter alltså Viggo Östlund och jag ska tala om hur vi, Nordnet, ska se till att marknad, kunder tar och unbank yourself. Och vad jag talar om, det är att, om jag byter bild här så ska vi prata vidare sen om det, är att ta sig ur den här mannens grepp. Det här är Mr. Square. Och honom kan ni se på bland annat på svensk tv nu. Ni kan också se honom runt om i Norden. Nordnet är ett nordiskt företag. Vi verkar på samtliga nordiska marknader. Vi är cirka 350 anställda. Som Meg sa så är vi ett relativt ungt bolag. Vi är från 1997 är rötterna tillbaks. Och som sagt var, vi är Nordens ledande nätbank. Men vi vill ta det här längre. Och som sagt var, ta våra kunder, marknaden ut ur Mr. Squares grepp. Mr. Square, the Jurassic Banks, de har sett till att våra produkter, de produkter som marknad, kunder köper och som är väldigt, väldigt viktiga, att de uppfattas som tråkiga. Sparande är tråkigt. Pensionssparande är väl nog ännu tråkigare än vanligt sparande. Och sen är det inte bara tråkigt, det är till och med svårt. Så det är den produkten som finansbranschen, den breda finansbranschen jobbar med. Produkter som uppfattas som tråkiga och svåra. Och är det så då? Ja, om man tar och kör lite Google här då. Så det här är pensionssparprodukter. Och tjänstepension, det är någonting vi alla, kanske inte alla men de allra flesta av oss har en relation till. Antalet googlingar då tjänstepension per år 145 000 av 6 miljoner användare. Avtalspension som är med i ett samlande begrepp för pension som man får genom arbetet 1900 googlingar. ITP. Och vad står ITP för då? Det är den här produkterna som kanske gör att det uppfattas som svårt och tråkigt. Det är industrin och handelns tilläggspension. Och så hur är det med ITP:n idag då? Jo, den googlas 64 000 gånger. 1,8 miljoner använder den här produkten. KAP-KL, en annan känd produkt. 1 miljon användare. Hur många här inne känner till vad KAP-KL är för något? Nej, jag ser inte många händer som reser, det säkert finns någon. Det är kollektiv avtalade pensioner för kommuner och landsting. 1 miljon användare, 1000 googlingar per år. Ja, man får väl nog säga att med det här så har vi lite uppförsbacke när det gäller i alla fall googlingar. Om man då tittar på andra sökningar, då framstår det här ännu kraftigare. Paradise Hotel, 726 000 sökningar. LCD-TV, och det är ju teknikbranschen ungefär lika duktiga som finansbranschen på sådana konstiga namn då. LCD, Liquid Crystal Display, står det för. Liquid Crystal Display TV, 266 000 sökningar. Handväska, 97 000. Ja, handväska, det är väl ungefär som avtalspension, ITP och KAP-KL tillsammans då. Där som vi talar om vår framtid, men fler söker handväska. Modellflygplan 43 000. Och den allra finaste tycker jag är vinkelslipen, 19 000 sökningar. Och vinkelslipen slår då KAP-KL avtalspension med breda marginaler. Så att här har ju vi man kan se det som en uppförsbacke. Men man kan också se det som en enorm möjlighet för hela industrin att göra någonting ordentligt. Att bygga på trender och leda innovation. Och det är det som jag hoppas jag ska kunna visa hur vi tänker runt trender och innovation. Och vad det handlar väldigt mycket om, det är att... Hakar den upp så här igen? Eller så trycker jag på fel knapp.
det är att göra det fyrkantiga, alltså det som Mr. Square står för runt. För det fyrkantiga, ja det tar ju emot. Det är liksom det oss alla, vi gillar inte fyrkantigt, de allra flesta av oss i alla fall. Det är det runda, det mjuka, det förståeliga. Det är dit som de flesta längtar och vill ha. Och här finns en enorm möjlighet för finansbranschen och naturligtvis för oss också. Och naturligtvis en enorm möjlighet för våra kunder då att få bättre produkter, bättre anpassade produkter för deras behov. Och Meg nämnde Tetra Pak som jag tillbringade 12 år på. Så är väl inte den vanliga finansknutten om man säger så, utan jag hämtades ut ur industrin då. Och det här var inte planerat på något sätt att jag skulle prata om Tetra Pak när Meg pratade om det, utan vad Tetra Pak gjorde, varför har Tetra Pak blivit så framgångsrikt? En mycket stor, viktig anledning till det var att istället för att bara vara en insatsvara, säg förpackningsbranschen, alltså en insatsvara till mejeriindustrin, juiceindustrin, vinindustrin, vattenindustrin etc. flytande livsmedelsindustrin. Istället för att bara vara en insatsvara så gjorde Tetra Pak att de gav sig runt den här industrin de levererade till och frågade slutkunden, de som satt och öppnade kartongerna ute vid köksbordet och på stranden och i bilen. Hur vill ni ha det? Vad tycker ni om förpackningar? Vad är viktigt när ni använder en förpackning för flytande livsmedel? Och med den kunskapen så tog man tillbaks till då den industrin som man var bara en leverantör av insatsvaror till. Och sa, men titta, så här tycker era kunder. Och plötsligt, vad som händer då väldigt, väldigt kraftfullt, det är ju det kommer bli snart pull versus push. Istället för att industrin bara skjuter in saker och ting så kommer då pull från kunderna också. Man vill ha men den där förpackningen med den här öppningsanordningen, med den här reklamen, med det här budskapet, den vill jag ha. Jag vill ju primärt ha produkten som är i förpackningen. Men kan jag välja då med den här förpackningen istället, med den här informationen, med den här öppningen, med den här flerpacksvarianten, ja men då vill jag den. Och Tetra Pak byggde den relationen rakt igenom hela värdekedjan. Och det är en av anledningarna till att Tetra Pak idag är helt dominerande inom industrin för förpackningar för flytande livsmedel. Och det är den här tankesättet som jag absolut bär med mig i vårt arbete för då att ta Nordnet från Nordens ledande Internetmäklare till Nordens ledande bank. Nordens ledande bank for saving. Nu försöker jag blanda engelska och svenska här, det blir aldrig riktigt bra alltså. Leading bank for saving, så säger vi vad vi är, för vi har ju koncernspråk engelska och eftersom vi är nordiska så fungerar inte alltid svenska som ni vet rakt över. Även om vi skulle vilja det så fungerar det inte framförallt inte i Finland. Och inte i Danmark heller förresten. Och när man tänker efter så inte i Norge heller. Men i alla fall. Leading bank for savings, det är dit vi ska. Och när vi började jobba med det här då, det var 3 år sedan. Alltså pure coincidence när jag började i företaget. Att det är hit vi ska. Och det var inte bara att jag började utan det var också att branschen hade nått en platå. Vi måste ta reda på vart ska vi ta vägen med internetmäkleriet. Och då är det ju sparande som ligger väldigt nära till hands. Så vad vi gjorde ett litet bookcase. Och i den här samlingen, ni vet med en gång vad det här är. Det är en brand poster. Och när vi jobbade fram det här så tänkte vi att nu ska vi inte göra den här grejen som tyvärr, jag har själv varit med och gjort den så många gånger så jag kan det. Den här grejen som man gör om och om igen. De här fina produkterna, otroligt genomarbetade, väldigt, väldigt dyra ska jag också säga, sofistikerade, som åker rakt in i bokhyllan. Alla strategier och alla varumärkesrapporter och allt sånt här. Vi ska bygga någonting, vi ska skapa någonting som är verkligen en sida
Upp med den på väggen. Här är brandposten. Och den ska alltså innehålla missionen, visionen, strategin, grundstenarna. Precis vår kärna, vart vi är på väg väldigt tydligt. Så att alla kan väldigt lätt i hela företaget ta till sig den här på en sida. Och det här är, naturligtvis tycker jag att vi har kommit en väldigt bra bit på väg. Och den här sitter uppe, när jag åker runt på våra kontor, men den här sitter uppe, det är en stor uppslagen historia som sitter upp så att alla kan komma in och se den. Den sitter på arbetsplatser och sånt. Så att man kan faktiskt gå in och titta där bara rakt av utan att gå till sidan 97 för att ta reda på vilka hörnstenarna i verksamheten är. Så den här brandposten har varit väldigt nyttig för oss i att beskriva vart vi är på väg för alla i företaget, så att den här frågan när man väcker någon i mitt i natten av våra anställda, vart är vi på väg någonstans? Att visionen, Nordens ledande bank för sparande, titta jag kommer ihåg det på svenska. Nordens ledande bank för sparande, det ska sitta där, det är dit vi ska. Och nästa steg är naturligtvis att strategierna också ska sitta där.